Jaha, hej och välkomna till den här pressträffen. Och den har jag tillsammans med vår kulturpolitiska talesperson Laven Redar. Och vi har ju kallat till den här pressträffen för att ge vår syn på det förslag till nytt mediestöd som ska läggas fram i eftermiddag. Och journalistiken är ju en av grundstenarna i vårt demokratiska samhälle. I en tid där desinformation sprids snabbt är det viktigare än någonsin att vi försvarar den fria och oberoende pressen i syfte att skydda och stärka vår demokrati. Det pressstöd som vi har idag är från 70-talet och skapades bland annat för att stärka konkurrensen mellan nyhetsredaktioner runt om i Sverige. Men nuvarande pressstöd, det löper ut vid årsskiftet. Och därför så tillsatte den förra socialdemokratiskt ledda regeringen en utredning som arbetade för att få fram en bred politisk förankring. Vår ingång har hela tiden varit att få ett nytt mediestöd som ger förutsättningar för granskande journalistik i hela landet. Oavsett om du bor i Haparanda eller Stockholm så behövs journalistiken för att granska makthavare så att de som har makt inte missbrukar den. Och det handlar också om att skapa en inkluderande demokratisk debatt där olika åsikter och idéer kan höras och mötas. Men det handlar också om att ge tillgång till korrekt och objektiv information för att vi ska få verktyg till att förstå vårt lokalsamhälle, Sverige och världen lite bättre. Och medias demokratiska roll är fundamental. Men det finns krafter i vårt samhälle som vill utmana den fria pressen. Som hatar och hotar mot journalister i syfte att tysta dem. Som pratar om journalistrugby. Som beskriver granskande, oberoende journalistik som vänstermedia. Så fort granskningen inte faller de själva i smaken. Och det här, det kan vi aldrig acceptera i vårt Sverige. Och vi ser hur den här regeringen nu har öppnat för Sverigedemokraternas mer auktoritära riktning för vårt land. Och de för en politik som vill tysta oppositionen. De hotar med att dra in stöd till organisationer som är kritiska till Tidöavtalet. Och samtidigt publiceras uttalande från regeringsunderlagets största parti gång på gång om deras storstädning av myndighets-Sverige. Där enskilda tjänstemän på våra självständiga myndigheter hängs ut. Rektorer på universitet i Sverige riktar också ett varningens finger när regeringen enligt dem ökar den politiska styrningen av universiteten då de har valt att korta mandaten för de som ska styra våra högskolor. Och nu ser det ut som att de också tagit den moderata kulturministern i gisslan och avser att mixtra med mediestödet. Och det här är inte bra för Sverige. Och vi ser med oro på att det demokratikrav som utredningen föreslog, vars syfte är att inte finansiera tidningar som vill avskaffa demokratin, riskerar att urvattnas. Och vi kan aldrig acceptera att vi med skattebetalarnas pengar stöder de som arbetar mot demokratin och alla människors lika värde. Och nu är det upp till Ulf Kristersson att visa på om han ska stå upp för vår fundamentala demokratiska värden eller om hans regering återigen ska vika sig för Richard Jomshof och Björn Söder. Och återigen verkar det som att Kristersson låter sig styras av Sverigedemokraterna. Och frågan måste ställa sig. Hur kan man som statsminister gång efter annan låta någon annan styra? Ulf Kristersson och Moderaterna är i praktiken endast ett stödparti till Sverigedemokraterna. Och egentligen borde man ställa frågan, vore det inte bättre att formellt kliva åt sidan när någon annan styr hela det politiska innehållet? Och med det så lämnar jag över till Laven Redar. Tack Tobias.
När det kommer till det nya förslaget så finns det några delar i detta som vi vill redogöra för. Och det är helt riktigt att det var den dåvarande socialdemokratiskt ledda regeringen som tillsatte utredningen ett hållbart mediestöd för hela landet och utnämnde Mats Svegfors till utredare. Det primära syftet var ju att förändra ett förlegat medie- och pressstöd. Det nuvarande pressstödet utformades på 70-talet för att säkra andra tidningar på orten. Idag finns knappt en första tidning på många platser i vårt land. Driftstödet sänker incitamenten för att nå fler. De allra största självbärande tidningarna är berättigade stöd med nuvarande system. Pappersupplagorna och pappersanvändandet minskar, och då har jag inte ens nämnt annonsintäktsmarknaden, de nya förutsättningarna för distribution och digitaliseringens inverkan på medielandskapet. Utredaren har därför, med god förankring hos riksdagens partier, föreslagit att mediestödets primära syfte är att främja tillgången till allmänna nyhetsmedier över hela landet. Allmänheten ska ha tillgång till oberoende lokal och regional nyhetsförmedling av hög kvalitet. Och mediestödet ska bidra till en mångfald av allmänna nyhetsmedier. För oss socialdemokrater är det av yttersta vikt att processen för att bibehålla ett brett parlamentariskt stöd också innebär att förändringar i regeringens lagförslag kan förhandlas med oss socialdemokrater. Vi vill för det första att vi får ordning på det här demokrativillkoret. Det vill säga införa det i enlighet med utredningens förslag. Igår kväll så kom jag hem från Litauen och har under den här våren besökt Estland. Och i samtal med deras kulturministrar så ges en oerhört allvarlig bild av desinformationskampanjer och framväxten av nyhetsmedier som syftar till att polarisera och motverka det demokratiska samhället. Och vi i Sverige, vi kan inte på något sätt tro att vi är fredade från en sån här utveckling. Frågan om att koppla ihop mediestödet till ett demokrativillkor, den är långt ifrån ny. Den har varit föremål för utredning vid två tillfällen och under de senaste 10 åren, men inget av förslagen har lett till en lagstiftning. Hans Gunnar Axberger, han var skiljaktig i den utredning som låg 2013 och var för en sån här bestämmelse. Och även i radio- och tv-lagen så finns en demokratibestämmelse. Vi socialdemokrater, vi anser med anledning av omvärldsutvecklingen att tiden är mogen för att införa ett sånt här krav. Och skälen är egentligen två. Mediestöd, det är ingen konstitutionell fri- och rättighet. Det är en del i mediepolitiken som syftar till att med tillgängliga resurser stärka demokratins funktionssätt. Den som söker stöd av allmänna medel för att bedriva medieverksamhet ska alltså underkasta sig de villkor som riksdag och regering i demokratisk ordning ställer upp. Utredningen fick stöd från alla partier att lägga fram en ordalydelse som vi alla godkände efter en lång förhandling. Och vi tycker inte att ett parti ska diktera ordningen för utformningen av det här demokrativillkoret. Vi är av uppfattningen och vi befarar att regeringen kommer att ändra i ordalydelsen från utredningen till det förslag som kommer att läggas i regeringens proposition. Men det återstår att se, men vi befarar en sån utveckling. För det andra så menar vi att det är otroligt viktigt att nischtidningarnas stöd säkerställs. Nischtidningarna har själva uttryckt att de riskerar att stå inför en kraftig nedskärning med det nya förslaget. Utredningsarbetet var vi socialdemokrater noga med att det skulle finnas en tydlig rännil, som det heter, så att nischtidningarna skulle prioriteras lika högt som lokaljournalistiken. Här förväntar vi oss att regeringen och kulturministern vill gå oss till mötes för att säkerställa idémångfalden och den breda debatten. För mediemångfald krävs både lokala nyhetsmedier över hela landet, men även en idémångfald. Och avslutningsvis så tror vi att det är klokt att 3 år in på det här nya stödet säkerställa en kontrollstation. Det vill säga, hur har det här nya mediestödet när det väl är på plats utvecklats och vilka medier och nya redaktioner har skapats i landet. Men vi kommer såklart att begära att regeringen fortsätter samtala med oss när man tar fram förordningen exempelvis. Men vi hoppas också att man prioriterar samtalen med oss socialdemokrater i det här arbetet och inte vänder sig till Sverigedemokraterna. Men det återstår ju att se vad kulturministern har att presentera senare idag. Tack. Tack, Lammen. Och vi har ju haft en tradition i Sverige av att göra upp
stora frågor, inte minst som denna frågan som egentligen handlar om demokratin i vårt land, att göra upp den mellan oss och Moderaterna. Men det blir mer och mer uppenbart att vi har en ny ordning i Sverige. Och det är uppenbart att det är Moderaterna som har tagit till gisslan av Sverigedemokraterna och att det är Sverigedemokraterna som styr det politiska innehållet. Vi ser verkligen med oro på den utvecklingen för vårt land. En utveckling som inte vi vill se, för vi tycker att vårt Sverige kan bättre. Med det så öppnar vi upp för frågor. Eller enskilda intervjuer. Enskilda intervjuer.